Visst har den ett fint motorljud. Både som ensamt lok och här som 2 multipelkopplade lok. Detta är en riktig arbetshäst på svenskt smalspår. Den finns i flera versioner. Vi ska i detta program titta lite mer på lokomotorn av typen Z4P och då främst på sportmodellen. Här i anten går det att skåda 2 lokomotorer. Z4P 405 och Z4P 409. Och bägge är av sportmodellen. 409 är renoverad och återställd i ett rätt så ursprungligt SJ-utförande. Medan 405 är återställd till ett mer modernt SJ-utförande. Som lokomotorerna av typen Z4P såg ut under slutet av smalspårseran. Men vi ska ta allt från början. Efter andra världskriget behövde SJ lokomotorer till sina nyligen övertagna smalspåriga järnvägar. Det var lokomotorer som främst skulle passa för växling och godståg. Mellan 1947 och 1953 levererade Kalmar verkstad hela 36 lokomotorer. Den allra första levererades faktiskt till SRJ och idag finns denna bevarad på Museivägen ULJ och denna lokomotor har fått smeknamnet Urtrucken. Snart levererades det dock lokomotorer till Nordmark-Klarälvens järnvägar och Gotlands järnväg. Även om GJ då hade hunnit övertas av SJ innan lokomotorerna kom fram. Det var under slutet av 1940-talet som SJ övertog ett stort antal smalspåriga privatbanor med mer eller mindre nedslitna ånglok och därför var ju behovet av ny dragkraft väldigt stort. Dragkraft i form av lokomotorer för växling och godståg. Här i Vadstena, med Vadstena slott i bakgrunden, ser vi den äldre modellen av Z4P. Den med kantigare korg och den där hytten har 3 fönster i vardera körriktningen. Det är Z4P nummer 258 som vi ser på bilderna här. En lokomotor som idag finns bevarad på museijärnvägen Vadstena-Fågelsta järnväg. En lokomotor byggd år 1950 som var i trafik hos SJ under många år. Inte minst på linjen mellan Vadstena och Fågelsta, där den rullade fram till 1978. Det var det året den sista godstrafiken lades ner på sträckan. Och samma år tog museiföreningen Vadstena-Fågelsta järnväg över lokomotorn. Och på 1980-talet började föreningen köra museitrafik på banan. SJ uppskattade lokomotortypen som levererades till Gotland. Och snart kom det en egen beställning på lokomotorer. Men dessa lokomotorer som nu levererades till SJ kom att bli lite längre. 5,8 meters längd blev nu istället 6,4 meter. Vilket gav lokomotorn en stabilare gång i spåret. I 3 serier mellan 1950 och 1953 levererades det till SJ 8 stycken Z4T med 1067 mm spårvidd, 33 stycken Z4P med 891 mm spårvidd och dessutom så levererades det 3 stycken Z4P till från Kalmar verkstad. Dessa hamnar bland annat på Böksholmsbruk. Konstruktionen av lokomotorn blev lyckad. Och några år senare levererades det faktiskt ytterligare 15 lokomotorer av typen till SJ och en till NKLJ. Men dessa lokomotorer fick ett lite annorlunda utseende med en rundare korg och 2 fönster i varje körriktning istället för 3. Det såg lite sportigare ut helt enkelt och det kom faktiskt att få smeknamnet sportmodellen. Z4P, Z4T och Z4TU.
3 smalspåriga spårvidder byggdes det för. 891 mm, 1067 mm och 1093 mm. Ja, det sistnämnda var faktiskt 7 stycken Z4P från början. Som byggdes om för linjen Köping-Uttersbergs Riddarhyttans järnväg. Som ju hade den lite ovanliga spårvidden av 1093 mm. Men dessa lokomotorer byggdes ju sedan tillbaka till sin ursprungliga spårvidd när trafiken upphörde på denna bana med 1093 mm spårvidd. En av dessa lokomotorer, nummer 316, har dock återfått spårvidden 1093 mm sedan loket kom till Köping Uttersbergs järnvägs museiförening för en drygt 10 år sedan. Det har faktiskt förekommit att Z4P-lokomotorer även har byggts om till normalspår. Det var de 2 extra moderna exemplaren av Z4P, 2 lite tyngre lok med ett lite annat utseende som hade levererats till Katrinefors bruk, som efter en kort tid faktiskt blev normalspåriga, för att senare på 1990-talet bli museilok vid Skaralundsbrunns järnvägar. Lokomotorn är dieselhydraulisk med axelföljd B med drift på bägge sina axlar. Och axlarna drivs med en kraftig kedja som för över kraften från en rak Scania 8, en motor på 160 hästkrafter. Det är samma typ av motor som driver många smalspåriga rälsbussar framåt. Dock får denna lokomotor bara framföras i max 40 km i timmen. Det gäller att inte ta bort foten från dödmanspedalen. Men visst smakar det gott med lite kaffe kokat här i hytten under färd. Men oj vad det skakar i loket när hastigheten går upp mot 30 km i timmen. Det är hög hastighet det. Det korta axelavståndet mellan lokets bägge axlar gör nämligen att färden blir minst sagt skakig. När man åker i hytten i den höga hastigheten av 30 km i timmen så känns det nästan som att loket skuttar fram i spåret snarare än rullar. Lite drygt 5 meter var din ursprungliga längd för de allra första lokomotorerna. Och sedan blir denna drygt 6 meter. Men du väger alltjämt 14 ton. Sportmodellen är multipelkörbar, vilket inte den äldre modellen av Z4P är. Och detta gör ju sportmodellen väldigt användbar, och multipelkopplade Z4P sportmodell var ju därför en vanlig syn på svensk smalspår. Visst är det häftigt att se loken Z4P 405 och 409. Här arbetar tillsammans multipelkopplade. Och då ska ju, som sig bör, bara det ena loket ha framändesskärmar, som det ju har här. Dessa underbart vackra slickepinnar. Z4P blev en riktig arbetshäst som kom att kämpa hela den resterande svenska smalspårseran. Och det är mindre än 10 år sedan som den sista lokomotorn av typen Z4P var i tjänst på Roslagsbanan. Och omkring 30 av de byggda lokomotorerna av typen Z4P finns idag bevarade på olika museijärnvägar i Sverige. Vilket är mer än hälften av lokomotorerna som en gång byggdes. Vilket är helt fantastiskt. Z4P har alltid varit och kommer nog alltid att förbli en riktig smalspårets arbetshäst.